Hej allesammans och välkomna till ytterligare en rensa smink med mig. Som ni ser så är mitt sminkskåp helt galet överfullt och jag har inte platsen att ta kvar allting. Så idag blir det en stor rensa smink med mig. Och jag tänker att vi hoppar in. Den här videon kommer bli super lång, för jag gillar att prata ganska djupgående om grejer. Och om ni är sugna på att titta så fortsätt kika. Det kommer garanterat minst två delar, men jag försöker göra dem långa och roliga, så vi får se vad det blir. Men alltså, let's go. Hallå eller, en liten paus. Det kommer en jättestor giveaway i den här videon. Och det är helt nya saker, Splittans Blöjsans nytt, som ni ser mig rensa ut i den här och de kommande två rensa sminkvideorna. Tävlingen pågår i den här videon, men kom ihåg att tävla även om du kommer från en annan video först. Så alla regler för hur du kan vinna finns nedanför i beskrivningsboxen. Det är väldigt väldigt simpelt och jag hoppas att ni kommer tycka om de här extremt långa små videorna med rensa smink med mig. Så ha så himla roligt nu, för nu kör vi. Okej, jag hoppas inte ni stör för mycket på fläkten, men alltså det är 6 miljoner grader varmt här inne, så ni får tyvärr finna er i det. Det här är mina primers. Den här har växt väldigt mycket sen sist och jag använder inte alla de här. Så jag puttar dem åt sidan och sen så börjar vi att tömma en bara. Jag gillar verkligen de här från Clarins. Det här är deras SOS primers. Nu ska vi se vart ni ser någonstans. Det här är deras SOS primers. Men använder jag verkligen alla? Det här är i alla fall Boost Radiance, den använder jag mest. Nu ska vi se, jag kanske ska vända på dem som ni ser. Jag ska se här hur jag känner, jag sparar båda så länge. Den här gillar jag verkligen ifrån NARS. Det är deras Radiance. Den här använder jag aldrig, det är Miss Beauty, en sån här jättebillig återfuktande. Så den kan gå. De här ifrån Pure är så jävla bra, jag har tre tror jag. Och de är så jävla bra. Nu ska vi se, det här är den återfuktande och det här är den blurrande. Den är inte så här jobbig och silikonig. Oh, här är den andra. Och det här är den anti-redness. Jag har också svårt att släppa de här, alltså så jävla fina. Men vi får se. Den här gillar jag, den här gillar jag. Den här gillar jag. Det går inte bra nu. Men det brukar vara så här att i början så är jag... jag vet inte riktigt vad jag ska ge bort, eller skänka, eller slänga. Och sen bara, okej, låt oss slänga allt. För er som inte vet det, och jag orkar inte ha den diskussionen hur länge som helst, så använder inte jag just nu Lumene. Det har inte hänt någonting jättemer dramatiskt än att de säger att de vill vara inkluderande, och sen gör de tvärt emot. Och alla märken är inte tvärinkluderande. Problemet med Lumene är att de säger hela tiden och ljuger för konsumenterna. Ja, men vi kommer med mer färger av det och det och det. Och jag vet fortfarande inte riktigt hur jag känner för det. Så jag vet inte, eller jag vet ju hur jag känner, för att jag använder inte Lumene just nu. Men jag vet inte hur jag känner för att rensa ut allting. För jag har väldigt mycket Lumene, jag tycker väldigt mycket om Lumene. Samtidigt så använder jag dem inte. Den här är också trevlig. Trevlig från NYX. Trevlig, trevlig. Älskar. Använder aldrig och är ganska gammal. Det är Vita Liberatas Beauty Blur. Den kan få gå. Glowing från Isadora. Älskar Beauty Flash Balm från Clarins. Älskar den här från NYX. Det här är Bare With Me, en av mina absoluta favoriter. Gillar den här från Linda Hallberg. Använder aldrig den här från Pixi. Den kan gå. Det här är en jättesilikonig primer från Bare Mineral som jag inte heller använder. Hydrating primer från Essence. Becca har ju faktiskt, det finns inte längre, så den kommer jag att... Det har ju, den har, de har lagt ner sitt företag, det är Konk. Så fattig. Och här är Pure Canvas Hydrating från Laura Mercier. Det där gick ju inte bra, kan jag ju säga. Men nu kan jag i alla fall börja lägga tillbaka då, det som jag verkligen vill ha kvar. Jag gillar Isadora. Åh! Shit alltså. Jag kanske rensar något mer när jag kommer vidare i primerna, men just nu så vill jag ha dem kvar. Vi hoppar vidare till den här. Det här är den nya primern från Rare Beauty som jag älskar. Den nya Skin Hero från Herborian, också skittrevlig. Den här Face Stockholm primern gillade jag inte, eller den var inte dålig, men så silikonig, så nej, den kan få gå. Den här använder jag aldrig, även om jag tycker om den. Det här är Innicas Hydrating Primer, jag använder den aldrig. Här är en till Becca, den är jättebra, men gammal, och Becca finns inte längre. Den här ska jag prata om mer snart, älskar alltså, men jag återkommer till den. En Akkodis Strobe Cream, den kan ligga i den här. Den här använder jag aldrig från Lush, den är skitgammal nu.
NARS Glow, vad heter det? Glow Booster tror jag. Den är skittrevlig. Och Hydrating Primer från Huda Beauty, också jättetrevlig. Spotlight Illuminating Primer från Physicians Formula, bra. Hydrating från Fenty, bra. Här har vi en till, Ultra Glow All Nighter. Det här är en sjukt bra primer. Strobe Cream såklart. Fan, jag kommer inte gråta. Här är Max Factors. Jag var tvungen att byta mitt batteri, så jag vet inte om ni såg den här, men det här är Max Factors Illuminating och Hydrating. Det är inget fel på den, men jag använder den aldrig, så den gör jag mig av med. Marshmallow Primer från NYX använder jag heller aldrig. Alltså jag tyckte inte illa om den, jag tyckte bra om den, men det är inte min typ av primer. Den är dock väldigt, väldigt, den är inte alls gammal, jag har använt den typ 3 gånger. Så den ställer jag i en ge bort hög till en vän. Lorax Illuminating, jättetrevlig. Skin Repair från Makeup Store, använder aldrig även om den är bra. Blur från W7, använder aldrig heller. Rose och Primer Oil från Technic använder jag inte heller. Den här är trevlig, Super Duen ifrån Revolution, har dock inte använt så mycket. Jag skiter i oljan, den läcker också. Jag skiter i den här också. Fan, jag använder dem ju inte. Maracuja Oil från Tarte, skitbra. Honeydew Me Up, den här är ganska ny, jag köpte den ny för ett tag sedan. SPF Primer från Giorgio Armani, den här måste vara slut alltså. Ja, det är inte mycket kvar i alla fall. Jag ställer fram den här i min använd upp nu hög och sen så ämtar vi den. Det här var ifrån Glossybox videon, den var väldigt trevlig men jag kommer inte använda den. Flawless Filter från Charlotte Tilbury, I love you. Pure Canvas Primer Illuminating från Laura Mercier, älskar, skittrevlig. En liten strobe cream ifrån MAC, den kan vi lägga i de här tuberna. Det var samma sak här, det här är Fresh Face Primer ifrån Barry M. Jättetrevlig, men den kan ligga i tublådan. Här har jag en liten Touche Eclat Blur. Liten Vitamin Glow från Smashbox. Opal Essence ifrån Beauty Blender är supertrevlig. Det är det här jag menar med mina primers, att jag gillar väldigt mycket, men när det är så här himla mycket grejer, du vet, då jag hinner inte använda skiten. Här är en liten Illamasqua Hydra Veil, och jag har en stor här då som jag brukar fylla den andra med. Är absolut en av mina absoluta favoritprimers of all time. Den är, det är som en, om ni inte har sett den här, ni har sett den 1000 gånger kanske, om ni är på min kanal, men den här är, det är som en jelly här i, skitbra. Och så den lilla då brukar jag fylla på. Poreless Putty Primer från Elf, vet du fan, jag har använt den några gånger, men inte mycket. Jag ger väl den en liten chans till, ska ju finnas något att rensa ut nästa gång. Mina två favoriter av all time på primersidan, om jag bara får använda en enda primer, eller då två i det här fallet, så är det de här på. Det är Smashbox Primerizer och Hydra Grip ifrån Milk. I love them. Kommer aldrig att vara utan den. Låter dem stå här. Sen har jag en olja ifrån Pixie som jag inte gillade så mycket. Jag slänger den. Den här oljan, primeroljan ifrån Milani, är min favorit när det kommer till primeroljor. Och tillsammans med den här från Beauty Act. Jag slog sönder en sån här i en video för någon, det är någon månad sedan, så jag har köpt en ny nu äntligen. Så den är här. Jag har Kajas två primers, de är inte tvärfavoriter, men jag gör ju ganska mycket Kaja-videor, och om de någon gång släpper fler primers så vill jag kunna jämföra dem med er, eller åt er. De här slänger också båda två, vad fan. Det här är Physicians Formula Rose All Day och Nip & Fab Essence, jag använder dem aldrig. They can go. Sen har jag NYX Bare With Me Primer, jättetrevlig, den är väldigt väldigt lik Hydra-veilen. Och Bobbi Brown Enrich Face Base, och det här är inte samma som jag har haft här tidigare, utan jag har tagit den ifrån mitt makeupartist kit för ett tag sedan. För att mitt makeupartist kit har ju helt ruttnat nu på grund av pandemin. Man måste ju vara väldigt noga med hur saker blir gamla. Och i mitt makeupartist kit är jag ju väldigt noga, men inte mitt privata kit. Och den här är det inget fel på, så den har jag ställt i min vanliga lilla kollektion. Så jag tänker att jag plockar i ordning den här lådan också. Men alltså jag har rensat ut så himla mycket primers ändå. Det började jävligt slow, men det här är mycket ändå. Det här kommer göra en jättestor skillnad i vad ja, vad som får plats eller inte i min låda. Den här pixieoljan förresten, den tyckte inte jag om, men jag har bara använt den några gånger, så jag ställer nog den faktiskt i min ge till en vän hög. Cause it's not nasty. Låt oss slänga dem här och sen ställer vi i ordning lådan.
Look at all that space. Alltså här är det ju inte ens nästan fullt. Den här var så full att det bara låg över så här. Så det känns ju bra. Och så är det ganska mycket tuber. Jag hade helt klart kunnat rensa ut Lumene primersarna, någon av de här Pure primerna, men de är så jävla bra. Jag tror för övrigt att jag ställer den här som jag använder mest ifrån Pure här uppe, för den går att ställa väldigt bra, för att jag använder den väldigt ofta. Det gör jag väl väldigt mycket av de här grejerna. Det är samma sak, den här är en av mina absoluta favoriter, All Nighter Ultra Glow. Så perhaps ställer jag den också. Och sen sätter vi upp de här i hyllan och tar nästa kategori. Alltså, det här är en av kategorierna som helt har alltså svämmat över. Kolla vad mycket foundations. Och det gör mig dödsstressad. Så det här ska vi såklart göra någonting åt. Jag tar bort high-end foundations. Här finns för övrigt några backups på några av mina absoluta favoriter. Men jag tar bort den här med high-end så länge. Jag kör den här om kanten bara. Och sen så tar vi budget foundations först. Och då är det inte riktigt bara budget här i, för att jag har behövt flytta över lite för den andra har svämmat över. Låt oss börja hörni. Jag gör väl samma sak som sist. Här har vi en sån Miss A som jag aldrig kommer att använda någon mer, utan det var för en video alltså. Älskar HM's Hydrating Foundation. Den är dödsbäst. Jag har tre stycken sån här foundation ifrån SAO. Och jag vet inte riktigt. Jag gillade ju de här, men jag vet inte om jag gillar dem så mycket att jag vill ha tre kvar. Men den här är ju liksom inte ens använd. Jag vet inte, jag får jag har dem kvar så länge så kanske jag får gå igenom dem. Det blir alldeles för mycket kvar. Här har jag en till färg från HM Hydrating Foundation. I really love. Jag ska lägga dem här så ni ser om det är något ni funderar på. Makeup Mecca ser härlig. Här kommer vi då till alla jävla Lumene foundations. Och då är frågan, jag skulle ju bara kunna slänga ut allihopa. Be dem fara åt fanders och sen så om jag någon gång skulle hamna i Lumenes good graces igen. För det är möjligt alltså, jag vill bara inte. Då kanske jag köper, vet du vad jag gör så, fuck Lumene. Det finns så jävla mycket bra alternativ på smink och jag orkar liksom inte låtsas något mer. NYX, skithärliga. Sienna, så jag kommer aldrig använda den. Sienna foundationen. Älskar de här ifrån Isadora. Den här tycker jag jättemycket om, jag använder aldrig den här för färgen är inget bra på mig. Här är en till Sienna och en till Miss Beauty. I throw them also. Nu ni. Lykos foundation var inte alls dum, men återigen samma sak här. Jag använder aldrig för att färgen är, den är inte bra helt enkelt. Det känns som att jag har, nej men den här från Lyko är helt enkelt inte något bra i färgen, så den får gå. Älskar alla Isadoras foundation. De är ju så jävla duktiga på att göra foundations. Jag önskar att de kunde vara lite mer inkluderande. Då hade jag pratat om dem hela tiden. Den här var helt okej från Colourpop, men jag kanske vill ha kvar till sån här Colourpop du vet typ, ja men när jag gör full face grejer. Älskar också de här från Maybelline, men de här börjar bli gamla nu alltså. Älskar NYX. Superduen var ju trevlig. Och de här var också trevliga, det här går inte alls bra. Okej då, jag har ändå plockat ut så här många hittills, jag får inte vara för hård på mig själv. Det där har ju varit min all time favorit ever. Och Juvia's Place. Gud. Ja, jag lägger tillbaka dem så får vi se då. Det blev ju onekligen bättre i den här backen, det kan man ju säga. Jag flyttar den lite åt sidan. Och så kollar vi på den här, just det här var sticksen också, jag får se. De här nya har jag ju testat, jag testade dem faktiskt i en bara en reel på Instagram. Jag tyckte verkligen bra om de här, det här är Revolutions Face & Body. Jag ska göra någon typ av jämförelse mot Face & Body snart tänkte jag. Face Stockholm, den här var inte så nice på min hud alltså. Jag gillade den egentligen men den var inte så nice, jag slänger ut dem tror jag. I'm sorry. De här däremot älskar jag ju. Det är Barry M's Fresh Face. Samma serie som jag pratade om primersen. I really like it, but I will put it in the other one. True Skin, den är för mörk. Det här är True Skin Hydrating Foundation ifrån Catrice. Jag gillade den här men den är för mörk. Men frågan är, jag kanske borde ha kvar någon av mina mörkare budget foundations ifall att jag vet inte, åker utomlands eller busar eller något. Soft Dewing, oh, it is really good. Den här från Makeup Mecca är typ det bästa de har, den är så nice. Sheen, alltså jag kommer inte. I will not.
Den här är alldeles för mörk för mig. Jag älskar den här, men den är alldeles för mörk. Så den här skulle jag kunna köpa i en ljus affär. Det är LN3. Jag kanske ska mejla och fråga om jag kan få en ljusare. Foundation sticksen från Wet n Wild är jättehärliga, men jag använder aldrig dem nästan. Jo, det gör jag ibland. Body Shop Bora Bora, alltså jag kommer inte använda de här. Jag har ju slutat jobba på Body Shop och jag har mycket svårt att tro att jag kommer prata så mycket mer om Body Shop. Jag är så trött på det företaget, I'm sorry. Best Skin Ever från Sephora vill jag ha kvar för att jag måste testa nu när det är varmare. Det lovade jag när jag testade den här, så tyckte inte jag alls om den här, men nu när det är varmare ute och jag inte är lika torr, så har jag lovat att testa den, så det ska jag göra. Jag behöver absolut inte ha tre färger utav den här. Jag sparade tre färger förra utrensningen, nu ska vi se. Jag tar två, jag skiter i den här. Undrar om den ens är använd den här. Det är den inte. Den här var helt obruten. Var det fler som var obrutna? Nej, den var bruten. Nej, men då tar jag bort den som är obruten, så kan jag ge bort den också. Beauty Acts, det är den matta och Luminous, och den matta I don't like, kommer inte använda. Luminous kommer jag använda, men inte den matta. Så den slänger jag också bort. Hatade XX Revolution. Tarot Funders. Nyx. Alldeles för mörk för mig. Carter Beauty. Essence, nya. Och Skin från Isadora får vara kvar. Sheen igen. Och jävla vad jag fan, det känns jag skuppar iväg nu då. Catrice Liquid, jättetrevlig. Den här kommer jag aldrig använda. NYX Total Control är jättebra. Jag har ett fullt, precis som jag har alltså jag har en spellista där jag testar alla foundations från ett och samma serie, eller från en och samma märke i samma video. Jag har gjort Lumene, NARS, NYX, någon mer eller? Med alla då, om ni undrar vad jag tycker om dem. Den här från Lumene är så bra, jävla piss Lumene. Jag skiter i dig. Dewy ifrån Wet n Wild och en till ifrån NYX. Är de använda ens? Göra. Jag tänkte om båda färgerna inte var det. Fan vad jag rensade ut, hörni. I feel good alltså. Kolla. Kolla vad många foundations. Så jag slänger de här och ställer i ordning i den här lilla backen. I'm excited. Alltså jävlar, jag tror att jag säkert rensade ut hälften av allting i den här. Magiskt, jag känner mig jätteduktig. Så nice hörni, hoppas jag är lika duktig på den här jäveln då. För här är det desto mer grejer alltså. Holy shit. I de här är det desto mer grejer hörni. Fy fan vad mycket saker. Jag börjar med den här. Amazonian Clay från Tarte. Den här kommer i ny formulering, så den kör jag bort. Den här gillar jag verkligen, det är den nyfunnen favorit, Bare Minerals Tinted Moisturizer grej, den får vara kvar. Pure Tinted Moisturizer, it's so good. Jag får ofta frågan vilken färg jag är, och på min står det bara light här uppe. Och då brukar jag säga, de bara, det är mer svårare än så. Men alltså jag hittar ingenting på den här som säger mer vilken färg jag har, utan det står bara light på den här. So I don't know. Sen har vi ju då It Cosmetics CC creamarna, de får vi definitivt ha kvar, de är trevliga. Smashbox Studio Cover. Jag har tre stycken Hydromaniac och en oöppnad. Alltså jag älskar den här foundationen. Det är en utav marknadens bästa foundation. Jag kommer behålla varenda liten färg för alltid, 'cause it's really really good. NARS. Gud, här går ju också bra. Base of Sweden, den kan ju fara åt fanders. Jag använder aldrig den här från Makeup Store heller längre. Så nej, jag tar ut alla dem. Makeup Store. De här är ju nästan slut också liksom. Nej, nej. Nu ska vi se här, vad har vi mer? Här är en helt ny från Makeup Store sista foundation släpp. Velvet foundation, den är trevlig, men jag har inte använt den liksom. Och jag har inte jobbat på Makeup Store på ett halvår. På ett och ett halvt år snart. Så, och gud vad länge sedan jag slutade som butikschef på Makeup Store. Den ger jag också bort då. Den här var nice, Smashbox Halo. Nice. Jag behåller väl en sån här, jag tycker faktiskt väldigt mycket om den här Velvet Foundationen. Den är inte så jättegammal. Den här tror jag, Studio Sculpten ifrån MAC, den skänker jag bort.
slänger åt Fanders. Fenty's Hydrating är ju nice. CC Creamery från Palina är ju jättehärlig. Samma sak här, hade de bara utökat färgbudet så hade jag kunnat riva om det här för alltid. Och det här är en av mina absoluta favorit vattenfasta foundation. Så om ni vill ha foundation av någon anledning i sommar, när ni ska vara väldigt väldigt svettiga, bada, whatever ni vill att sminket ska hålla, bröllop, den är ganska tung dock, så inte perfekt till bröllop, men den här sitter som en bomb alltså. Shit vad bra den sitter. Vad är det här då? MAC sticksen kan få vara kvar, men de här från Glow Minerals använder jag aldrig längre. Jag är ledsen. Lava Art Foundationen är ju cray cray in a good way. Jag älskar den här, jag har inte använt den alls mycket på senaste, men jag älskar den här. Nej, jag använder aldrig den här, jag är ledsen. Den här är jättetrevlig, vill man ha en trevlig och bra mineralfoundation så är Idun jättebra, men jag använder inte. Samma sak med Lush här. Jag har en concealer sen också, det här är Lush Foundation. Den här är ju jättebra. Nej, det är den inte, Marietta, vad, sluta. Skit i det, jag behöver inte förklara mig. I don't need to explain myself to you. Använder inte mineralfoundation längre. Dock så gör min syster det jag kommer på. Så de här lägger jag givetvis i min systers hög, för att hon älskar ju mineralpuder. Sen har jag två stycken ifrån Make the Make. De får vara kvar också. Så ganska mycket utrensat. Alltså 5 stycken som får gå till någon annan. Och så här många i slänghögen. Och det var inte en så proppfull låda, tycker jag. Så jag slänger dessa. They can go in the trash. Inte för att de är dåliga, majoriteten av dem. But I can't have you. Den här jävla monstret då. Här har vi Kaja foundationen som jag obviously inte tyckte om, men kommer definitivt ta kvar för ett, eller egentligen två anledningar. Och det är ett, jag vill kunna jämföra det nästa gång de släpper en foundation, för det kommer ju absolut att hända igen. Och två, när jag gör typ full face och sånt. Nu har jag gjort ett full face Kaja, men jag vill ändå ha dem kvar som referenspunkt. Och Kaja är så pass hett ämne hos er att jag måste tänka så. Här har vi ju då Urban Decay Stay Naked som är min andra favoritfoundation tillsammans med nej, det var fel, Anastasia Beverly Hills. Och de kommer ju givetvis ha kvar. Ni ser att det här är min mörka färg, så därför har jag mer av den. Den här är snart slut, men I have a new one. Jag har redan köpt en ny, kan inte leva utan de här. Så de får ju givetvis vara kvar. Och precis som Anastasia då, så har jag gått ännu mer cray cray in a good way. Jag har två stycken öppnade färger. Här har jag två stycken öppnade färger som strax är slut båda två. Och jag har köpt två stycken nya färger. Jag har bytt lite färg nu. Jag har 131 och 160C. Nu har jag köpt 110C och 210N, som jag tror blir en bättre mix and match för mig. Men de kommer jag behålla alla fyra givetvis. Här är nya Studio Radiance ifrån MAC, alltså Face and Body. Den är ju kanonbra. Här är den gamla flaskan. Den gamla flaskan kliar på mig och jag har bara behållit den till en rensning, så den slänger vi. Men Studio Radiance kommer jag absolut behålla. Samma sak med den här Milky Sunshine Skin Tinten, helt vansinnigt fin. Glossier, älskar. Inte så hög täckning, men det är lugnt. Jag rensar dock ut den mörkare färgen utav Glossier, för att jag har använt den typ som en, när jag gör ett full face Glossier och skit, att jag kan ha som en bronzer, men I don't do that enough. Fenty's Skin Tint, bra. Jag vet inte riktigt vad jag tyckte om den här. Nu ska vi se. Det här är ju Make the Makes Bakushol Foundation. Jag behåller den ljusa och ger mig av med den mörka. Så gör vi. Beauty Blender. Det här är en ny färg, eller? Jag har två färger. Nu ska vi se här. De här har jag här. Och jag har dem då i färgerna 2.3 och 1.3. Så det här är då, tanken var att jag ska ha min Summer Shade. Men jag har inte kommit dit i mitt liv. Men jag älskar båda. Eller den får jag vara kvar. Glossier, nej. Gloss Gods Foundation är skittrevlig. Men färgen är tyvärr inte perfekt på mig för de jag har. Och jag vet av en secret källa att de här kommer göras om. Men jag behåller ändå den ljusa för att de är riktigt, riktigt bra. Men jag behåller bara den ljusa.
Flawless Filter Foundation från Make The Make. Jävlar vad de har foundations. Kan de inte bara släppa mer färger och vara nöjda istället för att släppa en ny foundation varannan jävla minut. Men den här är också skitfin. Satan. Sculpt Excellence, alltså jag kommer inte använda den, den här börjar bli gammal nu. Det här är ju då en av mina absoluta favoritfoundations of all time. Och då menar jag någonsin, oavsett hur min hud har sett ut etc. Det är en fulltäckande, superåterfuktande foundation. Men, I don't use it längre. Åh, älskar NARS Sheer Glow. Det här är en utav de bästa foundations som har släppt i år också tycker jag. Det är Clinique's Even Better Clinical Serum Foundation. Sjukt bra. Skulle behöva en ljusare färg dock. Jag har färgen Alabaster. Den är bra men inte perfekt. Nu kanske den skulle vara bra när jag ändå har fått lite färg. Men den är verkligen vansinnigt bra. Zoe Evas gillade jag inte så mycket, den får gå. Den här från By Terry börjar bli gammal och doftar väldigt väldigt mycket ros. Pat McGrath Foundation, I love you! I love you sir! You are the best! Den här borde alla ha fast den är så dyr. Samma sak med den här, den här borde också alla ha. Flawless Filter ifrån, nej, Airbrush Flawless, förlåt, ifrån Charlotte Tilbury. I love you, boo! Åh! Oh, kan vi snälla prata om Rebecca Stellas foundation? Har jag den här, hur många färger har jag? Skitsamma. Kan vi prata om hur bra den här är? Alltså jag, det här är precis vad jag hoppades att Kaja skulle vara. Jag har gjort en hel video om de här, jag tycker definitivt att ni ska kika. I love them, jag kommer definitivt behålla alla tre. NARS behåller vi, nya Glowish. Jag hoppas att ni har sett den videon, det tror jag. Jag testade den här i en video nyligen, love it. Born This Way får vara kvar, det går inget bra nu. Skin Illusion, Huda Beauty Stick. Här är en till Gloss Gods. Det här är den rosa tonade, den som går. Åh, Pures 4-in-1. Så jävla bra. Herregud, jag får ställa mig utanför. Vanish ifrån Hourglass har jag använt typ en gång. Borde testa mer. Älskar dock sticket. Där får du 100% vara kvar båda två. Det här är ju samma foundation, en i flytande då och en i stickvariant. They are amazing sticksen. Så, kommer behålla. Rare Beautys nya foundation behöll jag en färg, jag fick två i mitt pressbud inför Rare Beauty släppet. Jag behöll en och min vän Josefin fick den ena. I really like it. Semi-matta foundationen ifrån NARS. Nej, den kan få gå. Dior's Face and Body får vara kvar. Här har jag en till färg ifrån Skin Illusion ifrån Clarins. Det här är en utav, eller Clarins kanske man säger. En utav marknadens bästa så här skin finish foundation. I love them. Jag har en helt sprittans splojsans, här har jag Power Fabric. Och här har jag en sprittans splojsans ny Power Fabric. Är den här mörkare eller? Ja det var den. Okej. Okay. Då vet jag inte varför jag har behållit den här Power Fabricen som är helt ny och för mörk för mig. Så den får gå. Waterweighten ifrån MAC är ju sjukt trevlig. Och den här, det här är mitt senaste CC Cream köp. Det här är från Klee. Det är ett koreanskt märke tror jag det är, eller japanskt kanske, nej koreanskt. Som finns exklusivt på Glow ID, sjukt trevlig. Jag har gjort en reel på Instagram som borde ligga uppe vid det här laget när jag gör den här videon. Och den här är så jävla fin. Den får ju då åka i den här andra byttan som har grina. Så i High End Foundations, de här fick åka, inte jättemånga. Jo men två till då som är oöppnade eller som var helt nya här borta då. Inte jättemånga. Men ändå bra, tycker jag. Ja.
Alltså, vilken otrolig skillnad. Alltså, det är så mycket plats i de här lådorna. Så det finns inte. Det blev inte riktigt lika mycket plats i high-end-lådan. Men alltså, det är så mycket bättre. Nu kan jag ju faktiskt plocka ut de här och se. Plus att jag har ju flera stycken här som är dubbletter liksom här bak. Nu ska vi se om ni ser alla här, du vet, med samma. Så, it's fine. Oh, I feel very excited about this. Det här vet jag inte heller hur det hände, för jag rensade ut så jävla mycket setting spray sist, men onekligen har jag ju hårdat på mig en hel del. Det här blir dock ganska enkelt, för jag vet vilka jag inte använder helt enkelt. Det här är, nu ska vi se här, det här är sånt som har stått bredvid då, som liksom inte har fått plats på den här. För det första så har jag en liten om Hydra Grippen. Och jag behöver ju onekligen inte båda två, men jag ska lägga ner en i min så här resenecessär. För att det här är en av mina absoluta favoritsättningssprays. Och jag fick en litet i ett pressbud och sen började jag använda den när jag var någonstans. Och sen har det bara hamnat här inne, så den får gå till min sminkväska. Den får givetvis vara kvar. Jag gillar den här ifrån Pure. Jag gillar också den här ifrån Clinique. Jag gillar, eller snarare älskar den här från Clarins, men jag hatar förpackningen. Så jag kommer faktiskt att ge bort den. Den här är från Rare Beauty, tycker jag jättemycket om, men jag fixar inte doften. Det är någonting med doften som gör att jag inte tycker om den. Så den här är ju helt ny, när ni spelar in det här så är det bara en vecka sedan typ som jag testade Rare Beauty. Så att jag kommer att skänka den här till någon av mina vänner kanske. Älskar ju Kaja Mistarna, setting sprayen All Nighter är ju all time favorite. Wet n Wild's nice. Shimmer mitten ifrån Make the Make också super trevlig. Och Magic Radiance är ju superhärligt. Så där gick det ju jävligt bra. Hiccups nya setting spray också härlig. En Akkodis, alltså jag vet inte. Jag vet inte om jag tyckte att den här gjorde någonting. Det här är hydrating. Nej, fan jag rensar ut den. Jag är ledsen, sorry. Älskar Dewy Set, älskar All Nighter Ultra Glow, älskar också Benefits Super Setter, sjukt bra, sjukt dyr. Inte om ni testar så mycket borde göra. Med det här då, Seate kommer inte använda. Bio Effects kommer inte använda. Den här har jag glömt bort att jag hade. It Cosmetics Setting Spray, den behåller vi. Glossiers kommer inte använda, den är alldeles för rosig för min smak. LA Girl kommer inte använda. Patrice kommer inte använda. NYX, den är fan gammal nu alltså. Den får inte, kommer inte heller användas. Super Dewy Hydrating Spritz, ja kanske. Det här är en Splittan Sproysans ny nästan. Du Mist ifrån Budgie, jag köpte den när jag var i Stockholm för ett tag sedan. Gillar också de här ifrån Beauty Act. Och de är faktiskt, de börjar närma sig ett slut. Så de får ju vara kvar då. Kommer inte använda den här från Essence heller. Gillar Morphe. Lumene får dra åt fanders. Den här är också typ slut. Den här slänger jag för att den är slut. Det är Smashbox Setting Spray. Lancôme är jättebra. Jag kommer inte använda LA Girl. Älskade Huda Beautys. Kommer inte använda Max Factor. Det här går ändå bra. Jag vet inte. Det finns inte så mycket att säga om Mistar. Antingen gillar man dem eller så gör man inte det. Och jag ogillar inte så många av de här som jag rensar bort. Men jag kommer inte använda dem. Här är en till. Det här är dock den matta setting sprayen från Beauty Act. Den ger jag också bort till en vän. Den här är också typ slut ifrån Make the Make. Så den får också gå. Ni hör ju. Det är ju inget kvar i den här. Oj. Shake and Glow från Catrice. Den kan få vara kvar. Det här är min egen mist och glow mist ifrån Pixie. Jag gillar båda, men båda är gamla så de kan, jag kommer inte använda dem. Glow mist ifrån MAC. Makeup stores är ju vansinnigt bra, jag ska ta lite nu. Ni ser ju inte det, men den här är jättehärlig. Men alltså, återigen det här med makeup store. När man går vidare för någonting så har man gått vidare för någonting. Och jag använder den inte längre. Sen har jag en liten All Nighter. Den kan jag också ställa vid resesektionen här. En till Kaja. Den här är också typ slut. Continuous Mist från Morphe. Är den här ens använd? Jo då. Det här är en setting spray från Body Shop som jag inte kommer använda. Och jag älskar NYX. Så, jag rensar ut. Jag vet inte om ni ser. Jag gör så här. Jag rensar ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Och två stycken som typ är slut. I will throw you away now.
2 stycken nu som jag ger bort till en vän. 3 som jag ger bort till en vän. Så det här var ju en jävla succé, om jag får säga det själv. Nej men titta! De får alla plats i den här lilla! Och det är massa plats så jag kan köpa fler settingspris. Det är en av mina roligaste grejer att köpa. Plus att jag verkligen, verkligen tror på setting spray. Alltså jag tycker att det gör en otroligt stor skillnad i sin sminkrutin. Så det här var ju, men det var ändå roligt och känns bra. Jag har verkligen varit så överväldigad av mina sminkskåp, så det här känns ju fantastiskt. Och med det så avslutar vi del nummer 1 av den här rensar smink med mig. Jag hoppas ni har tyckt om det. Del 2 kommer när som helst, så håll ut och glöm inte bort att tävla. Ha det så bra nu, bye!